De flesta berättelser av den här sorten brukar handla om tappra hjältemod och enorma äventyr. Den här berättelsen är dock raka motsatsen. Jaha, nu är vi ute i skogen och vandrar då. Och imorgon, då tar vi oss över bergen där onden nog befinner sig. Då ska den huslen få vad han förtjänar. Ja, hur ger det mig vilken dag? Den kunde varit bra mycket bättre. Lägg ner nu! Det är inte varje dag man får sparka onden Arshel. Ja, det är inte varje dag man får ett gäng trämonster eftersom bara för någon idiot avslöjar oss. Vad fula de är! Vadå, det var ju fula ja. Och du är idiotin personifierad. Kan ni aldrig sluta kivas ni två? Du ska bara hålla tyst, det var du och dina hippiehallucinationer som gjort att vi hamnat i den här smeten. Vadå hippiehallucinationer? Jag har sett tre tecken och det måste betyda någonting, eller hur? Okej, hur var det nu då? Det första tecknet var ju kaffesumpen, eller hur? Helt korrekt, det där konstiga ansiktet som kaffesumpen hade skapat. Det kan inte vara utom en ren slump. Sen kom den där läskiga skuggan. Åh, skuggan ja. Oh, läskigt väder. Sen var det där molnen, eller hur? Japp, och ett sånt tecken är inte att leka med. Det måste ju visa att jag är den utvalde, eller hur? Om du nu skulle diktat ihop allt samman så är det på något annat sätt att ha fel angående detta. Du måste börja kolla och grina. Skulle inte du gått och lagt det för länge sen? Vadå, så du ska bli ensam här eller? Nej, jag vill bort från er båda så snart som möjligt. Tur för er två att den här vandringen inte bör ta mer än en dag till att utföra. Undrar hur plutten mår? Hur är mamma och pappa mår? Undrar vad som skulle hända om de får ramla ner för ett stup nu? Oj, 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 vad roligt det här såg ut då. Helt underbart, tycker du inte? Magiker drägg. Ja, ja. Fan! Det här fixar jag! Oops. Hatar er allihop. Nej då, du gillar oss så bra så. Hörrni, jag tror vi är framme. Men vänta nu, är inte det här... Vadå? Det är ju det här slottet. Det är den årliga magikerträff som brukar genomföras. Vid den årliga magikerträffen samlas magiker från hela landet och utövar diverse konstiga magiska aktiviteter.
Men det kanske är därför Yx såg ansiktet i kaffesumpen och de andra sakerna. Ja, för hela helvete sa du inte det på en gång. Hur skulle jag kunna veta att vi skulle hit? Nu när du säger det. Det här visste jag faktiskt om, men jag hade ju glömt bort det totalt. Men jag blev inte sur för att jag hade lite fel, eller hur? Vänta din lilla pissemyra.